Pratar du kameran? Ja. Fem, fyra, tre, två, ett. Start fyra, höger plus över krön. 50. Långt krön, 50. Fyra, vänster plus, 50. Fem, höger, halvlång över krön. 50. Krön i fyra, vänster minus, 30. Fem, höger minus, 60. Pass upp, sen tre, vänster plus över krön. Håll in, 80. 3 höger minus, hinder inna, 100. 5 höger minus, 80. 5 höger, hinder inna, 30. 4 vänster plus, hinder inna. Och 5 höger minus, halv lång förbi vägskäl, hinder inna, 30. 4 vänster, hinder inna, 50. 3 höger, 80. 4 höger plus, 200. Sex höger, 80. Och pass upp. Fyra vänster plus, över krön, halvlång, 30 och tvär. Håll vänster i vägskäl. På asfalt här. 80. I nästa. Kom igen, kom igen, kom igen. 80. Fyra vänster minus, 40. Två höger plus, 60. Sex höger, över litet krön. Till fyra vänster minus, hinder inna, 50. Tre vänster, hinder inna, 100 över krön. Tre höger minus över krön, hinder inna. Till krön, 30. Fyra höger minus, hinder inna, 200. Fyra vänster plus, 50. Krön, 50 och krön, grus, 30. Fem höger minus, till tre vänster plus, krön, 40. Krön, två vänster, 80 ner, två vänster, 80 ner. Tre höger minus, 40, pass upp, två höger minus, det är ni något smalt här. Tre vänster, 50. Kom här. Krön till två vänster plus, sten inna, två höger, sten i spåret, 30. Det är ett vänster i vägskäl, hinder inna, 250. Långt krön. Kommer här, 250 efter det, förbi vägskäl. Krön 80. Fyra vänster minus, halv lång över litet krön, 80. Krön 120. Tre höger minus, halv lång, sten inna, 250. Krön 40. Fem vänster plus, 30. Och tre höger över krön, 80. Fem höger, halv lång, ny på tre plus över krön, sten inna. Ny på tre plus här, över krön. 80, fem vänster minus, halv lång, 100. Tre höger plus över litet krön. 80, fem vänster, halv lång, 40. Fem höger över krön och 100. Pass upp, osynligt, tre höger plus över krön, ny på två. Och den är halv lång och det är smalt. Mål. Och så fyra höger plus över krön. Det var bara drick. Oj, oj.